oavsett vad det är man vill göra så finns det några sådana här grundgrejer som man måste tänka på. Måste ha någon linje att gå efter. Det finns en bladhållare här och en likadan på undersidan. Den sitter där. Den spänner det här sågbladet emellan sig. För att spänna sågbladet drar man åt den. Om bladet skulle gå av, se till att de två kommer till rätta. De hamnar förmodligen här under någonstans. Men brukar så, men ingen fara om det går av, men tänk bara på att försöka hålla sig över. Här ligger en liten platta som ibland kan flyga loss. Då är det bara att lägga tillbaka den. Precis så. För att sätta igång sågen så har man en röd knapp här. Och då åker sågen upp och ner. Såna här är väldigt bra. Såna här är också bra. Skydda er hörsel, skydda er ögon. Sen är det ju bara att börja följa linjen. Och tänk på det. Hela sågen. Den sågar framifrån. Så att ska jag såga rakt av, såga så. Sen gäller det att låta linjen följa så att man tänker hur en linje ut så här. Och det är den man ska försöka få så att hela tiden linjen pekar efter den. Håll inte upp luften platt emot bordet. Så tänk på att såga lugnt och försiktigt. När jag gör de svängarna jag gör så trycker jag samtidigt lite framåt så att jag har lite tryck så att den sågar hela tiden. Men jag är väldigt försiktig när jag vänder och sådär. Och i slutet är det också en sån grej att vara väldigt försiktig när man sågar ut genom brädan där. Det går att få väldigt exakta detaljer när man sågar här. Och en tjocklek som den här går alldeles utmärkt upp till 20-30 mm i våran såg. Ju tjockare material det är, desto långsammare måste man såga.